igjen. Jeg heter Tim Carl Bertilsson, 1995. Det som har vært navnet, jeg vil spare. Just det. Mm. Jo, nå er jo, men her er YouTube-kanalen under Sofia. Det er samme, just det. Jag vill jag kan se det mer igen. Ja. Men nu. Nu är det sista låten nu. Ja. Nu. Nu är det dags att säga. Nu ska jag säga om. Hej då om här listan nu. Ja. Nu. Nu är det dags att sida tre. Nu kommer. Det kommer att poké nu. Ja, just det. Låten heter nu. Nu ska du sjunga med min flickvän. Karin Arlinder. Jag ska sjunga den låten om till dig. Älskingen Karin Arlinder. Om det. Och ett till. Vi har lovat det om ringdagen och sms-dagen och allting som vi vill. Vi har det. Mm. Och ett till. Det här låten handlar om du är finaste min flickvän har jag. Jag måste stanna kvar min flickvän. Ja, det vill jag. Alltså jag vill inte säga om jag gör slut då. Nej, jag vill inte ha sån grejer. Men jag vill måste stanna kvar i min tjej nu, snälla. Ja, du har det till mig. Det är mitt beslut. Ja, det är mitt beslut att jag vill ha Karin nu, min flickvän, eller stanna kvar. Men det enda jag vill, det är exakt jag vill ha nu till mig. Ja. Det måste en äkta, bra kärlekslåt om dig, Karin, nu. Ja, just det. Låten heter Underbar. Med artist heter Scotts. Just det, men här ska jag sjunga det till dig som min finaste flickvännen Karin. Ja, jag älskar dig, Karin, jättemycket. Jag vill ha det här grejen och ha det till mig. Nu är sista sida 28. Just det. Sen på fredag då måste jag vlogga då. Ja, men innan om det. Det är bra. Ja. Nu tycker jag att spela upp nu. Så blir det att nu är sida två nya låtar och gamla Suki och Sofia. Just det. Just det. Prenumerationer, ja. Just det. Här måste vi täcka ut nu. Ja. Det kan ni så snälla. Det media. Det kan.
Det kan du så snäll om, men ännu mera prenumeranter som den vänner igen om till min YouTube-kanal vänner prenumeranter som den vänner snälla snälla YouTube-vänner mina följare tittarna du måste ha ännu media om snälla ni du måste lägga till igen om flera prenumeranter jag tänker att jag vill ha men ännu mer prenumeranter från vänner kan ni så snälla om säga andra vänner om jag vill jag vill ha stora prenumeranter kanal till mig. Eller så blir det att ni är så snälla tumme upp också om du vill. Ja, och likea och så. Det är bra. Och ett del, gillar någon videon låter nu. Ja. Nu måste ni få jätteglada för det här videon nu. Musikstudio här nu. Det är bra. Nu måste ni titta här kanalen video nu. Låter nu. Musikstudio här nu som jag har startat nu. Ja. Så vi ja. Ja. Thank you.